Som sagt, vi kan bekräfta att det har varit en allvarlig händelse på Kongsberg centrum. Klockan 18.13 så fick politiet flera meldinger från personer om att en person bevegde sig runt med ett vapen som ska då ha varit en pil och bue. Vi kan dessvärre bekräfta att det är flera skadade och också dessvärre omkomna som följd av handlingen. De skadade är körda till sjukhus för behandling. Kongsberg kommun är varslad och har satt kriseteam och bistår i uppföljning av de som dränger det. Mannen som har utfört handlingen, han är pågrepet av politiet och det föregår inte per nå aktivt sök efter flera personer. Utifrån de upplysningarna vi har nu så är detta en person som har utfört dessa handlingarna alene.